Nu kom jag ju på en grej, det måste jag ju tipsa om. Det är en jädra smart grej det här och jag tror inte det är så många som känner till det. Tjenare på er alla mina YouTube-följare. Här kommer Siv också. Här kommer Siv, hon har varit och handlat. Jag kom på en grej. Siv har lovat att hon ska försöka komma med ett boktips när vi är på semester i Tyskland med husbilen. Så det ser jag fram emot och det tror jag ni gör också. Så vi hoppas på det. Siv kommer med ett boktips. Det blir skitskoj. Nu ska jag ta och börja rodda i alla grejer som vi ska ha med oss i husbilen. Och det är en jädra massa prylar. Så jag ska plocka ut allting nu så jag ser vad jag har för någonting och vad som ska med. Så nu kör vi. Jag sitter och äter kålpudding med kokt potatis, brunsås och lingon. Det är något av det bästa jag vet. Det är så jäkla gött alltså. Men till den så vill jag bara visa den här upp i gården. Indian Tribute. Jag vet inte om jag har haft den tidigare. Den är faktiskt väldigt god. Den är lite starkare än de andra ölen. Den är på 6,6%. Men jättegod, så den ska ni prova. Jag har ju ännu hittat upp igår. Jag har inte druckit dem förut, men jag tycker de är jättegoda. De har ett gäng olika sorter. Jag har köpt en sort till som jag ska prova i burk. Men jag har inte testat den nu, så den kommer jag att visa er vid ett annat tillfälle. Men den här Indian Tribute, jättegod, kan jag rekommendera helt klart. Skål! Här nere hittar jag ett perfekt stuvfack för att lägga handdukar och lakan och sånt. Det var perfekt att ha det här faktiskt. Och här bakom har vi lite dryck och så. Det var inte så länge jag hade lakan och handdukar där faktiskt. Men det är flera som skriver att de har problem med sina kylskåp i husbilarna nu när det är riktigt varmt. De får inte ner tillräckligt med kyla i kylskåpet och frysarna håller runt nollan och en minus bara. Och det är ju inte omöjligt att det kan vara så, kanske speciellt på äldre bilar. Våran bil är ju lite äldre. Så jag har ju faktiskt alternativet att ta hit våran kylbox som vi har i båten. Vi köpte för några år sedan en kompressordriven kylbox som vi har haft som en extra kyl i båten. Så jag tog hit den till bilen och den passar ju ypperligt bra där jag la lakanen och handdukarna. Så där har den fått sin plats nu. Det är ju som en vad ska man säga, en skåpslucka som man kan vika in där. Och så kan man köra in grejer där. Så att den passade perfekt. Det går till och med att ha dynan uppe på. Så skulle nu den stora kylen lägga av, då har vi ju den här externa kylboxen. Och den får det plats frukost, mat och kanske till och med lite till där i. Och även en bag-in-box och lite kalla öl. Så då är ju allting frid och fröjd. Inga problem. Jag håller på att städa och plocka ner massa grejer nu inför våran långfärd, får man väl säga att det är, ner till Tyskland. Det blir
det kanske en 300 mil fram och tillbaka. Någonting sånt där skulle jag kunna tänka mig. Men det är klart, jag kan inte ta med mig, vi kan ju inte ta med oss hur mycket grejer som helst. Så jag har börjat kolla på alla spritflaskor jag har när jag gör fredagsdrinkar och sådär. Så jag måste ändå, fan, jag vill ju ha med mig alltihopa, men det går ju inte. Jag måste liksom sortera ut lite här. Det är inte helt enkelt, för mackmyran, den kan jag inte vara utan. Den måste jag bara ha. Och sen känner jag att jag vet inte vad jag ska plocka ut riktigt. Ja, jag får fundera en stund. Vi köpte två stycken böcker här som jag tänkte jag kunde visa lite. Jag visste inte att det var två böcker, jag trodde det var en bok. Men det ena är Deutschland Board Atlas. Och det är en tjock jäkla bibba med alla campingar och ställplatser i hela Tyskland. Så ser den ut. Oj, jädrar. Lekte den sig. Och vi stod en hel del matnyttigt i den här. Tyvärr så är den ju på tyska. Men jag tycker inte det gör så mycket. Man förstår det som är viktigast att förstå i den i alla fall ändå. Det står ju en hel del artiklar och sånt här i början. Så det, då är det ju mycket text på tyska, men det är inga större problem. Sen är den uppbyggd med kartor över hela Tyskland. Vägkartor. Och på de kartorna, kartorna är indelade i rutfält. Och så är det väldigt lätt via de rutfälten hitta de olika ställplatserna och campingplatserna som finns i Tyskland. Nu håller jag på att riva ner all sprit. Det här är alltså 6800 ställplatser och campingplatser. Lite olika rabatt och sånt kan man få. Ja, det är både det ena och det andra. De här två tjocka bibborna kostade 300 kronor. Nu kommer jag inte ihåg, det var Siv som beställde dem. Men det var här i Sverige hon köpte dem. Man kan köpa dem på Amazon också. De finns där med. De var några kronor billigare där, tror jag. Men här finns campingplatser exempelvis. Och det är en liten bild till varje campingplats. Och så står det massa information. Och den här är uppdaterad 2021. Det kommer den varje år. Och det står priser också vad campingplatserna kostar. Alla campingplatser, där står det vad det kostar på ställplatser. Och vilken längd man tar betalt i priset. Så 10 euro, 8 meter och där under. Och sen om det är större bilar så blir det förmodligen lite dyrare då. Nej, den verkar check. Det var ganska kul att sitta och titta i den här. Och då finns det översiktskartor och sen så finns det kartor som förstorar vissa städer och områden då, så att det är lättare att hitta de olika ställplatserna. Och sen så är det indikerat med rött och grönt vilka ställplatser som kostar pengar och vilka som inte kostar pengar. Så det verkar som att det finns en hel del gratis ställplatser i Tyskland. Väldigt många gratis ställplatser. Och sen så är den även indelad på ett sånt sätt så att man ser var man kan stå med husvagn, bil och husvagn och exempelvis bara husbil då. Och gratis eller icke gratis plats. Board Atlas. Deutschland Board Atlas. Sen till den så följde det med en Board Atlas Europa också. Och då är det alla länder i Europa kan man säga. Kanske inte ex. Jag har inte gått igenom och kollat. Men det är liksom Frankrike, Spanien, Danmark, Sverige, Österrike, Schweiz, Polen, Holland, Norge, Luxemburg, Irland, Italien, bla bla bla. Det bara går på så här. Ungern, Färöarna, det finns massa ställen. Slovenien. Det är också en checkbok som man får med i det priset. Och de här man behöver inte köpa dem varje år. Har man en sån så kan man ha den i många år. Även om priserna kanske inte är helt uppdaterade. Så ett litet tips. Nu kommer jag ju på en grej, det måste jag ju tipsa om. Det är en jädra smart grej det här. Och jag tror inte det är så många som känner till det. Jag vet inte, jag tror inte det. Men det märker vi ju.
Jo, det är nämligen så, och det kommer jag att tänka på när vi köpte de här tyska campingatlasarna. Eftersom det står på tyska allting så kan man ju gå in på Google i telefonen och så i sökfältet så skriver man översätt och så kommer man till en översättssida. Och jag tänkte jag skulle försöka visa hur det fungerar. Jag är inte säker på att kameran här kommer att visa det här så att ni ser det, men jag chansar. Då är det så att på den här, man skriver översätt, söker, så kommer man till en översättssida. Där kan man välja vilket språk man vill översätta från till svenska. Och så finns det en liten kamerasymbol där. Om man trycker på den kamerasymbolen så öppnas din kamera. Och det som nu står på tyska på den här atlasen, håller du kameran emot atlasen så här, så översätts den texten som är på boken. Jag hoppas ni ser det. Nödnummer, trafikregler, säkerhetstips, reseplanering står det där. Alltså du tar bara kameran, sätter den på den texten du vill översätta och så boom så översätter den texten. Och det är ju vilket språk som helst, man kan ju välja vilket språk som helst. Så en jäkla smart funktion. Den kan jag verkligen rekommendera. Det är klart att man kanske inte sitter och läser en hel bok så, men vissa saker som man undrar vad fasen betyder det, så är det bara att lägga mobilen där och så får du svaret. Okej, nästa gång vi syns så kommer vi vara i Tyskland och det blir kanske en tisdag eller någonting sånt där som eller på tisdag ska jag säga, som nästa avsnitt kommer. Och då uppdaterar vi lite hur det gick med färjan ner till Travemünde, från Malmö till Travemünde. Och så tanken är att när vi har kommit till Travemünde, vi anländer på natten till Travemünde, så kommer vi köra från Travemünde rakt ner till Frankfurt. Och där har vi kollat ut några campingplatser som verkar intressanta. Trevliga campingplatser faktiskt, som det ser ut. Så vi kommer köra rakt ner till Frankfurt. Och det är på grund av den anledningen att vi åker på eftermiddagen, över natten, kommer fram vid ettiden på natten. Och då blir det ju ganska käckt att vila på båten, sova på båten. Så förhoppningsvis så är jag utvilad när vi kör av färjan. Så då kan jag köra hela natten, så kommer vi ner till Frankfurt på morgonen någon gång där. Så det blir perfekt. Och sen så ska jag liksom plocka ihop en liten film som ni får där på tisdag, onsdag någon gång då. Så vi syns snart. Så fram tills dess, ha det så bra!